Hej, jag heter Veronica Palm. Jag kommer från Socialdemokraterna. Jag tänkte påminna om att det är val till Europaparlamentet snart. Den 7 juni. Mm. Det vet ni. Jag hörde på nyheterna. Ja, det är inte de första kan jag säga. Det var bara ett par dagar sedan som vi bestämde oss för att knacka dörr i det här bostadsområdet. Att knacka dörr, det är inget nytt för oss. Det har vi gjort förr. Men nu finns verktyget Mitt S som du hittar på socialdemokraterna.se. Genom ett konto på Mitt S får jag en verktygslåda som gör det lätt att skapa flera gemensamma möten. Mitt S gör att jag kan bjuda in fler till de event som jag har skapat. Det kan till exempel vara att ringa väljare, att göra hemma hos möten eller som idag, att knacka dörr. Ja, sen så laddar vi också för nästa val, 2010. Mm. Där behöver vi mycket folk som är med och hjälper till. Tack så mycket och ha en trevlig kväll. Tack tillsammans. Hej då. Hej. Hej. Hej, jag heter Veronica, kommer från Socialdemokraterna. Hej. Jag tänkte fråga om du tänkte rösta i det här valet. Jag tänkte fråga dig om du tänker rösta den 7 juni. EU-valet? Ja. Ja, förmodligen. Dörrknackning är ett bra sätt att mobilisera supporters till Europaparlamentsvalet den 7 juni. Det är dessutom ett bra tillfälle att prata om att valet den 7 juni handlar om våra värderingar. Vi tror inte att ökade orättvisor löser jobbkrisen i Sverige eller i resten av Europa. Knacka gärna dörr i samband med den förtida röstningen som började 20 maj. Gå in på Mitt S och skapa ett eget konto. Här kan du även hitta mer information om hur du gör för att skapa just ditt event.